3127. Det vanligaste efternamnet i Sverige är Johansson. I Sverige bor cirka 9,3 miljoner människor och 270 heter Johansson. Hur stor är sannolikheten att en slumpvis vald person i Sverige heter Johansson? Så har vi sannolikheten att det är en Johansson. Så är det bara. Kommer ihåg att andelen är hela tiden delen av det hela. Det är samma princip, så har vi 270 000 dividerat med 9,3 miljoner, så har vi 9 miljoner 300 000, betyder det. Så har vi fyra nollor där. Här är fyra nollor där. Så vi har 27 930 delar, trettionde delar. Så om jag kan få igång min miniräknare här, med min räknare här. Så 27 dividerat med 930, så har vi 0,029. Eller 2,9% heter Johansson i Sverige. Alltså det finns, om du träffar någon. Hej, jag heter Per. Så 2,9% av dem säger, cirka i alla fall, säger jag heter Johansson i efternamn.